Ein Specialist, was ich halt mache. Specialist. Also, jeg spiller jo ingen specialist, så det er det som er så rolig. Jeg har ingen specialist. Har du inte? Jeg kanskje er Asmodan i og for seg. Jeg har ingen spiller Asmodan. Hva skal du kjøre for noe, Trona? Nå kjører du inn og igjen. Ja, jeg har en grej kvar bara. Så. Sexlar. Klart. Åh, oh, nice, nice. Alltså den här röda dagen imorgon, kan den gå och typ köra upp sig själv i röven? Bara för det är dagen, det tänker jag taget. Ja. Så på typ fredag är det planeringsdag, så jag orkar inte mer. Jag har varit hemma med dem i 3 veckor. Jag får typ kramp snart. Jag vill ha mina ensamma dagar. Idag fick jag ju inte heller en hel liksom. Igår så sov jag ju liksom, alltså, eller ja, jag gjorde inte så mycket, men jag borde ha. Känn, vad är det för något snubbe? Nej men sluta, du kan inte ens känna. Mörk. Ja, Nasebo är ju bäst i världen. Jag ska köpa honom. Ja, precis, 10 000. Ska du köra? Nej, okej. Jag vet inte, jag kör Malfurion då. Do it. Eller? Okej, okay, nej. Jag vet vilken det blir. Tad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 
Jag gillar det här, jag har ju den där totempålen. Det är ju någonting som jag får ta som en level. Och sen så typ kilen. Jag gör den så att folk blir bättre när de kilas. Den där som vi losade här sist. De försökte ju ganka mig tre pers. Så var jag Arkonen först. De la den här så att jag var i den här puppan. Och så la de. Så när jag kom ut så blev jag Arkon direkt. Så slog jag på min kil på mig själv så att jag blev snabbare. Så drog jag iväg, jag hade hur mycket hälsa som helst då som Arkonen ju. Så de bara typ matade på mig hur mycket som helst. Jag lyckades ändå typ komma därifrån. Jag har den här så att jag blir invincible i några sekunder också. Tre Den pers som är verkligen försöker, över hela kartan så försöker de döda mig. Så visst, vi losar ju matchen totalt, men det var ändå häftigt, tyckte jag. det var gött. Det var tidigare. Det var det som jag gjorde den här matchen. Sprang runt och typ inte dog en gång. Ja, han är inte så dålig. Jag hatade honom först. Det var ju för att jag sög så mycket. Var svårt, men bra. Jag gillar när man snurrar honom så hans hår skvätter runt som värsta. Jag vet, så försöker man få. Det är någons hår man försöker gå framför och bakom hela tiden. Jag kommer inte ihåg vilken det är. Det finns någon hjälte som man känner att man försöker få håret framför eller bakom axeln. What the Ja, men fuck? det måste nog vara han. Det känns typ som någonting sånt. Eller om det är ill. Det är någon hjälte jag vill spela. Jaha. Reiner blir en helt annan person på den stilen. Han blir en sån där cowboy, va? BFF! Ja, typ. Såg ni nu att de blev permbannade, stilar de här? Varför då? Nej, de var ju, hade ju det här, de matchfixade ju för typ 1,5 år sedan. Oj. Och så har de varit bannade på obestämd tid, men nu blev de permbannade för alltid. På alla Valve-event. I och för sig så, Valve sa att de får spela på vilka andra event de vill och de kommer inte säga någonting om det, men... Men alltså, kanadensaren. Ja, precis. Min favorit är också. Han är ju lite så himla rolig. Jag såg ju någonting när han rageade på sin kanal. What the fuck, you fucking idiot! Och sen direkt, thanks man for the... Han är ju som dig, han är lite som dig. Ja, men det var verkligen så här. Så blev det så här, åh nej, nu gjorde jag dumt. Så här. Och sen så bara, åh tack för din follow, så här, säger han typ direkt efter. Så här, in succession. Thanks man for the follow. Så här, subscribe heter det. Så, helt så här, så tagen på bar gärning. Så här. Lite grann. Lieutenant Morales, vad är det för någonting? Det är en healer. En superhealer. Alltså den är jättebra på att heala en person.
Så den, den har ingen... Den är så... Alltså, Morales måste man döda. Det är bara brudar här, vet du. Rainer har field day med dem. Leoric är väl inte... Oklart. Han får inte upp det, vet du. Jag tror inte. Pressad av han och... Han och Kalla, han skiter i. Jag är sugen att köpa Tassel då. Jag tycker han är väldigt kul. Men vadå, livstidsavstängning? Vad sa du nu? Livstidsavstängning, inte det ganska hårt så. Det är det. Men matchfixa, vadå? Alltså, fixar de helt seriöst matcher? David, du verkar inte vara här. Vänta, förlåt. Jag bor det här i. Welcome. Men kolla på hon. Våran som ser så himla sjuk ut. Tomten. Silvana och Tomten. Jag har aldrig sett det. Jag kan också välja det. Kan inte du välja det? Nej. Jo, men jag tror, eller? Vad behövde man få den? Jag bara fick den. Men det är nog bara för att du har spelat tillräckligt många matcher senaste tiden. Ja, så kanske. Men håll det. Som sagt, Morales ska ju ner först. Alltid. För det är skit, hon är liksom skitbra. Hon är här. Morales är inte hela sig själv, det är det som är grejen. Men det är David, eller den här? Är David med? You have my thanks. Hon går ju på sin namn här. It shall be done. Unga. Gå med då. Så männen ligger för snabbt, så männen är så duktig och sen lägger de på typ vaknar med en GT i huvudet. Han fattar inte heller. Han är ju retarded, jag går med dig. Jag är himla dålig. Jag skiter i honom. Ja. Jag blir lite förolämpad av dåliga Sylvana. Går det bra nu för oss eller? Gud, Tarakala. Va? Den här matchen? Ja, men den... alla blir behöva gankade liksom. Den här matchen är skitbra. Det ligger ju en level 1 redan. Det blir inte så. Ja, vi har var inte så seriös. Gather tribute. Reserve my state of the reward. Tribute. Hela mig, hela mig. Det är så himla låg. Jag ber. Tack. Tog någon? Ja. Vi drog ju dem bort. Det var ju ja. Vi spelade faktiskt okej då. Även men om det vi var, inte fick dem. Det var de klantade vi till lite. Ska vi ta sidskämpet ovanför oss? Ja. Jag kilar den som går först. David. Med. Ja, jag går upp för det. Shall we see who gathers enough tribute this time? Nej, det är inte. Tributen är ju viktig. De har redan tagit den, fitter den. Nej. Jo. Eller? Kan du hindra dem, Jona? Skjut på den snubben som... Han väntar på gankan,
Dö, skit i den. Backa, backa. Det är inte värt att dö för. Vi kan försöka. Vi backar. Det är inte värt det. Ja, någonting har redan fått. Om de lyckas få tributen för oss. Ska vi ta det här? Jag ber. Jag får be. Men det tycker jag, det är nästan det viktigaste med den banan, veta när man har tributesen och när man inte har det. Ibland är det inte värt ens att gå in och döva en massa liv på dem. Det är liksom när man vet att man använder sig på dem. Jo, men det var ju... Jag fattar, alltså det är ju... Nej, men det... Man vill ha sin... Nu hade jag väl tagit min ultimate. Ja, vi är... Vi fick ju bara en lätt. Den här måste... Plocka den någon mer så ställer jag mig här som en... Jag kan bara plocka den. Killing spree. Tycker två i alla fall. Morales tack vare. Alltså vi hatar Morales. You're in rough shape. Hit up a healing spell. Nu går ni mitt och rensar lite här. Jag vill ta lite mera. Det känns som att det var något där inte det blir så mycket. Vi skulle kunna ta rätt mycket tönt camps. It is destined. Ska vi gå ner eller? Och så går vi och tar deras camp här. Gör det. Så, det var ju det jag pratade med. Ja, vart, ja, är du här uppe? Sorry. Ja, men om vi... Först, ja, skitsamma, jag går ner. Vad händer, David? Vi har bara lite fight här. Gather tribute or face my curse. The choice is simple. Jag vill inte gå först dock. It shall be done. Jag går gärna först. Jag ställer den här. Ställer brevet snabbt så inte. Jag men. Backa, det är inte värt. De har... Backa. Skit också. Nej. Vi ska prova våra ultis. Jo, när kommer så tar vi det här styrskapet. Vi tar det här loppet. Du och jag. Jo, det. Nu har vi fått ulti på allihopa, så tänk på det. Och de har använt sina ultis, eller? Ja, någon gjorde det. Eller? Men deras cool lans. Shall we see who gathers enough tribute this time? Ja, så himla! Vilken lotto vi har! Det där var ju nästan lidigt. Vi dödade den där röstkanten. Ja. Det två är... Får de tributen? Men alltså, vad händer? Nej, de skickar. Okej, vi måste ganka. Kom ihåg det. Nu handlar det om ganks.
Jag fick inte ner henne, det var det som var största problem. Nere, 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 nere. Nej, det är ju bättre. Men nu är det bara att försvara. David, jag hänger på med här med dig. Försvara här. Ja, de har tagit oss mot den nere. Ja. Vi var försvara så att inte... En till är nere, en till är nere. Vi går där nere då. Det är inte så långt tid kvar. Det är bra typ. Vi har ju pushat mitt med något av våra skit också. Du kan ju bara fortsätta alla där uppe och bara backa. Uff, de fick nästan healing på sig men inte riktigt. Ja. And so the curse ends. Här kommer jag. Vi stänger in, men jag stänger in. Morell. De är ju 4 stycken. Ja. Vi måste ha flera. Nu tar ni, ta ni. Jag kommer. In unity, there is strength. Vi måste döda Johanna och Morell. Nej men nej, det kan inte lämna mig. Nej, men jag ska... Jag var jättelåg. Jag trodde att jag kunde ta dem i baken när de... Åh, stycken himla fail. Jag får kolla lite. Jag bara slängde på allting. Men jag såg att det var fight så bara... Ja, vi förlorade den tidigt faktiskt. Vi... Det var inte riktigt... Vi bara förlorade den helt tidigt. Sen var det... Ta bossen! Vi är helt ägda. Är de på bossen? Ja, de är på bossen. Döda dem, en och en. Så tar vi bossen istället. Nej, det skiter vi, men... Men de kanske inte kan ta bossen. Förlåt. Nej, titta! Det var ju inte så bra. Sämsta ultin i världshistorien kanske. Det är ingen ultin efter. Om vi går på det här. Keep up the pressure. Okej, jag backar. For ire. Så gillar den här adrenaline rush. Bra. Bossen igen. Bossen igen. Jag kommer. Döder mig hela tiden. Vi måste ljud, jag fattar inte. Nej, jag fick dem bort. Ja, vi går upp. Ta den då. Du tar den snabbt. Ja, det ser du. Nej, det tar. Nej, han kommer väl ta. Vi får tributen gratis. Får den eller? Ja, va. My favor is yours, heroes. De har ju boss. Your enemy. Ja, det är helt värdelöst. Fall. För nu spelar ingen roll egentligen. Jag vill inte spela. Två bossar. Kalla Dora. Jag misstänker att de är skit. Kalla Dora. Hallå? There was no doubt. Pusha ni det där. Ja men gör det. Vi har bara 20 sekunder på oss, så vi måste ju pusha i sådana fall. Döda dem. Det var fint. Alltså jag hatar vår Sylvanas. Jag kommer igen, kom sig igen. Jag kommer. My curse is
Nej, backa bara. For iron. Ja, vi kommer ingen vart när vi ska fighta så här alltså. Jag menar så alltså, vi leder ju matchen. Mm. Vi jag väntar. Ska vi gå där nere? Vi gör en vändning. Vi gör en vändning. Vi tre går ner precis. Vi går med till. Vi spelar så dumt så att det blir penalt. Kan vi ta campet också? Bara. Det är en boss. Ska vi ta den? Vi testar. Åh, oh, det är fall. Hur är det? Capture this mercenary camp. Ah, okej, okay, då. Ah, remain vigilant. Nu kör vi. Vi hoppar med bossarna in. Det är ju så ganska lätt. Det här är ju massigt. Det hör vi inte, kanske. Det är väck. Jag gillar ju David hela tiden. Jag fick. Nice. Så dödar man. Ja, fick David. All things must end. Ja, fy vad jag älskar den där ultin ibland alltså. Den är så kunda kaxig. Ja, det är det. Morales. Skit i. Gather tribute or face my curse. The choice is... Oh man, I can't pull up with the man. Fick ganken när de skulle kolla vad vi gjorde. Ah, de var typ såhär, de är ju på bossen, eller hur? Jag kollar, och så jag bara... Ja, det är bra. Ja, det är nice. Ja, du blir så himla fet där när jag inte kilar dig också. Ja, men det var riktigt. Du dör ju typ inte. Jag tog ju den här... Vad heter det? Healing totem också. Ta valla. Nej! Ta den. Enemy. Nej, fuck. Nej, de är inte på mig. Aj. Backa så mycket ni kan. Det var ju inget bra. Sorry. Nej, det var lite dåligt här. Gathers enough tribute this time. Nu har vi 20, nej! Då vill man ju vara där. Ja, jag kommer väl inte klara det ensam, eller? Nej, förmodligen inte. Det är backa. Backa. Nej, vad är det? Dör du nu, eller? Nej, jag tror inte det. Mm. Låt dem ha det. Ja, vi bara överlev nu, mitten. Jag hade ska vi ta våran den här? Jag tar den. Mm, den kommer. Jag har inte, jag är inte ens levande, men... Om ni kan, ja. Ni kan ta den. Ja, det kan. Ni kan ta den här andra, eller? Capture this mercenary camp. Våran är tönt. Nova. Jag tar den här själv, Hilden. Ni behöver inte hjälpa mig. Du är så sen. Ja, men det går att fighta så kan det här kommer någon att hjälpa. Du har lite positiv thinking där. I grow tired of your petty squabbling. Gather tribute. Earn my favor. Jag kommer. Kolla på kartan, vi är tre lanes som vi hjälper alla dit. Nej. Jag njuter att slå med. Nej.
Nej, de är två här uppe ensamma, tror jag. Ska vi? Jag tycker vi går mitt. Häng på mig mitt. Plockar vi, vad heter hon, Solanas eller vanligt. Kolla här. Du kommer, de kommer här nere. Ja, de kommer. Jag stoppar dem också, jag tänker blocka bort dem. Jag finns bröken. Much obliged. Det är som Nemo, vi måste stoppa med Morales. Det är all power på Morales. Okej, okay, nästa team fight är det bara Morales som är blocka. Ja. Vi skiter ner dem annars. Nej, det är den där första killen, vi är så viktig i fighten. By your will. Vi fick ner Valle, va? Ja, fint. Okej, okay, ja, det var bra. Keep destroyed. Vi har keep destroyed, hörni. Till coolt. Det är alltså liksom moralen. Gather tribute or face my curse. Okej, tributen. De ska inte få ta den där. All day long. Det är igen matchen då. Så, passiv camp och pusha. De är borta länge också. Alltså shit, Sylvana skulle göra ett camp. Du kan inte göra det själv, hon måste hjälpa. Jo, men jag healar när jag slår basic, så jag typ stänger det död. Shall we see who gathers enough tribute this time? En Sylvana skulle jag säga. Nu skulle de, nu skulle... Sylvana skulle... Jag tar den här. Hinner du nu då? Ja då. Inga konstigheter, vet du. Det är en av deras som lever nu. Nej, tre. Ja, men det är... Det är sån ett. Som två. Kom igen. Åh, nej! Nej! Jag kommer också. Nova kommer. Det är med... Nej, nej, nej! Ta ett stopp för dem! Oh, jag kommer snart över. Jag har ju ingen range. This medic's my best friend. Ta, de tar den nu. Luna, sikta. Woho! Det är sjukt fast. Nej, kolla på henne då. Ja, nej, nej. Åh, nej. Försvara. Sylvana, men alltså kolla på den här freak. Han står i basen. Jo, men Reporta. Reporta. Ja, de fick inte så mycket vettigt gjort på sin, måste jag säga. Nere. Hata Morales. Kom Morales. Caladora. Enough! The curse is over. Oh.
gankar vi, vi gankar dem i ryggen. Och valla. And thus it ends. Bra, fick ni till Anders. You are a worthy. Ja, och nu ska vi ta bossen. Mid. Jag har min ulti också. Den ska jag också. Keep eliminating. Morales, kör ulti. Ja, Morales. Men nu är det. Jag kör. Nu tycker jag vi går ta bossen. Nej, ta tributen istället. Alltså skit i bossen nu tycker jag. Tributen sen pushar bara. Nej, men tributen heter spawnat den. Ja, men den kommer. Ja, vi kommer ner. Den kommer vilket. It shall be done. Okej, jag kommer till dig. Ja, det är bra. Ta en teamscamp, sen tribute. Då är de ju körda. Mm. Problemet är att tributen inte kommit än. Ja, men det måste ju komma snart. Gather tribute, ja. Or face my curse. Där uppe. The choice is simple. Jag försöker plocka den bara. Så om ni bara... försöker bara hålla den borta. Jag kommer också. Vi kommer att ha fem. Så backa. Åh, skiftar vi ett snyggt. Nej, hon är över. De tar tribut. Nej, det gör vi inte. Det är samma. Så vi måste få ner Morales, vi går inte. Men jag kommer inte ihåg det. Döda en av dem. Alltså orken är helt brutal. Sylvanas, jag vann mot Sylvanas i 1-on-1 fight. Va? Va? Så är ni det? Vi hade ju bankat, det var ju för att vi tog så många mercenaries. Jag såg det inte ens. Jag kollade inte. Jag hade ingen aning. Inte jag heller. Det är egentligen så dåligt av oss att inte tänka på det. Fast ändå helt, det var ju klockrent spelet. Ja. Alltså rent såhär... Alltså, det var ju de som var dumma egentligen. Ja, fast vi hade vunnit ändå för hade vi fått en tribute. Det alltså, Morales, kolla på Morales hur mycket hon gillade. Ja, men Morales är ju sjuk. Hon är svinstörig. Alltså det är... Shit, jag tog rätt mycket damage. Fast och tjej, deras Johanna tog... Men hon är så sjuk, för hon får ju den här att hon typ blir immortal. Och så typ kan man stoppa alltså, hur mycket man vill. Jag tycker ju själv Johanna är den jobbigaste tanken av alla. Ja. Mm. Hon är ju såhär, den vill man inte slå på. Alltså man orkar inte ens bry sig. Ja, grymt. Nu har jag över 10 000 ska köpa min... Jag har över 5.